Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Position för Ramner sedan. Ramner fintar skottet, tar avslutet i nästa läge och då har vi ledning för hemmalaget. Undan av Leksands Josso Rajala. Berglund in framför kassen, nytt läge och då har vi kvittering. Det är samarbete, bröderna Berg. Larsson, Knuts för Harry som tar direkt avslutet. Sen finns även Porsberg där. Returen då till Knuts och då är pucken i mål. Ström får tag i pucken, rider ute för gästerna. En lång passning här, en fin sådan fram emot Persson. Persson in i mitten, backen av slutet och det är ju ett klassmål. Vad vackert det är. Stopp på Amner. Här in framför kassen, Skålberg med avslutet i mål. Då har vi borta ledning, puckar in i mål. Spelet går dock vidare här för Leksand i offensiv zon. Passningen till Amner i mål. Pucken helt fel. Tillander ifrån backpositionen. Avslutet, styrning i mål ifrån Marcus Nilsson. Vi har borta ledning återigen. 3-4. Bara minuten kvar nu för Leksand i sitt kvitteringsförsök. Porsberg är med bra fart. Tar sig igenom. Kan han komma till avslut? Han sätter pucken i mål. Vilket mål det är ifrån Johan Porsberg på egen hand. Sekunder kvar. Grönberg med pucken av. Spelar för Jakobsson. Avslutet. Returen i mål! Där återigen Johan Porsberg som fixar 3 poäng för Leksand med 1 sekund kvar på klockan. Och glädje hög bakom Karlskoga målet.